Och universums giganter. Jag är prins Adam av Eternia. Jag har vaktat slottet Greyskulls hemligheter. Det här är Gringer, min modige vän. Väldiga krafter uppenbarade sig för mig den dagen jag lyfte mitt magiska svärd och sa: vid Greyskulls styrka, jag har nu styrkan! Gringer blev en battle cat och jag blev He-Man, universums starkaste man. Bara tre andra vet min hemlighet: trollkvinnan Sorceress, Man-at-Arms och Orko. Tillsammans försvarar vi slottet Greyskull mot den onde Skeletor. Skeletors räddning. Jag måste få träffa kungen. Träffa kungen. Whiplash! Stanna där, lite monster. Randor, du måste vad hjälp oss. Vänta, Adam. Detta kan vara ett av Skeletors tricks. Kalla hit hovläkaren. Whiplash är ordentligt skadad. Det började som en av Skeletors vanliga komplotter, men det blev allihopas undergång. Det hände för bara några timmar sedan på Ormberget. Med den här magiska formeln ska vi öppna porten till en ond okänd dimension och föra fram ett kraftfullt väsen starkt nog att övervinna himlen och hela Eternia på min order. Nu börjar besvärjelsen. Onda tjänare från långt bortom galaxen, vi kallar er att tjäna oss. Jag kallar Porsgård. Kom och förena dig med våra styrkor. Den är fruktansvärd. Mångar Porsgård. Jag, Skeletor, har följt dig hit för att tjäna mig! Dumma var. För bara sedan innan. I evighet har jag studerat ditt härliga från min mörka värld. Och väntat på en sån som ska ge mig inträde. Nu ska Eternia bli mitt. Jag ser att du behöver en lektion i lydnad! Jag kan inte tro det. Din magi biter inte på honom. Skeletor, dina små krafter betyder ingenting för mig. Djurets krafter är för stora! Vi måste skicka tillbaks den! Inget kan sända tillbaka mig nu! Jag har väntat på detta för länge! Eternia är mitt! Om inte jag kan kontrollera dig så måste våra gemensamma krafter förgöra dig! Krigare! Anfall honom!
Den sista jag hörde var dessa hemska skrik som kom in från Holmberget. Det verkar som Skeletor fått sitt till slut. Ja, men förstår ni inte? Fattar ni inte? Det är ju bara en liten del. Shigora, han måste ju stoppas innan han förgör hela Eternia totalt. Jag vet inte. Det kan vara en ny fälla. Ja, men om Whiplash har rätt så är hela vår planet i fara. Reptilmannen talar sanning, mina vänner. Shigora är ett monster med enorm styrka. Och han vet att Eternias kraft finns i slottet Grayskull. Bara de gemensamma krafterna av godhet och ondska kan sända tillbaka Shigora till sin värld igen. Det är upp till dig, Adam, som He-Man, att förena dessa krafter. Men Skeletor har blivit förintad. Nej, Skeletor och de onda krigarna lever ännu. Men deras livskraft minskar snabbt. Du måste rädda dem för hela Eternias skull. Jag förstår ödesgudinna. Vid Grayskulls makter. Det här är den hemliga ingången till berget. Håll samman nu och var beredda på allt. Shigura. Tillbaks in i tunneln. Odjuret suger upp deras kraft. Vi måste få ut dem. Fisto, du börjar där borta. Som du vill, Ima. Jag trodde vi var slut. Det var ni nästan, elaka Lynn. Återvänder. Vi är alla dömda om inte förenar oss mot Shigora. Förena mig med er. Aldrig. Du försatt oss i det här, Skeletor. Vare sig du vill eller inte så ska du hjälpa oss att bli av med monstret. Som du vill. Ima, vi bildar en allians. Men bara tills vår uppgift är slutförd. Fångar! Spelar ingen roll. Jag har stulit tillräckligt med kraft för att kunna utmana slottet Grayskull. Du kan aldrig få kraft nog för att stoppa oss alla. Jag behöver inte det. Mina tjänare gör det åt mig. Lite bara.
Slinta, lägg av, lägg av killar. Okej. Okej, jag varnar er. Ah yes, de är inte särskilt bra på att kunna göra leken precis. Se upp Tila, bakom dig. Tack, elaka Lin. Det händer inte igen. Nu ska vi ha lite vindspratt. Holko, öppna din hand. Faran är över. Inte riktigt, He-Man. Du räddade mig förut från Shigoras fälla. Nu är vi kvitt. Jag hoppas vi hinner till slottet Greyskull innan Shigora tar sig in. Det måste vi. Skeletor, följ med oss till slottet Greyskull. Jag kan vägen, He-Man. Jag har varit där förut. Vilken sjuk humor. Ja, jag gillar inte tanken att leda dem in i Greyskull. Men vi behöver hela Skeletors och hela Kaluns magi för att sända tillbaka Shigora. Jag önskar att min magi var stark nog att hjälpa till. Ödesgudinnan sa att varenda liten kraft var viktig, Orko. Det här är perfekt. Så snart Shigora är ur vägen kan vi besegra He-Man och ta över slottet Greyskull. Det kanske inte var en så dum idé att föra hit Shigora trots allt. Skynda dig, He-Man. Det är snart för sent. Så, detta är min sista chans. Där är slottet. Säger till attackera ni, He-Man. Jag menar allihop. Oroa dig inte. Vid Greyskulls makter befaller jag huvudporten öppen. Så det är så han gör. Var försiktig allihop. Ödesgudinna. Här inne, He-Man. Välkomna till mitt slott. Släpp henne. Ödesgudinna gör som jag befaller. Borta mina hjärtnar tidskorridor. Vi behöver hennes kraft för att besegra Shigora. Det måste finnas ett annat sätt att stoppa henne.
för Shugoras förtrollning. Varför det? Ödesgrinnan ser mycket trevligare ut så här. Gör det! Okej, jag ska försöka. Mina vänner, Shugora försöker öppna en magisk dörr som skulle föra Eternia in i en annan dimension för evigt. Då är han vid tidskorridoren. Kom. Den enorma tidskorridoren är färdig. Nu kan jag föra Eternia tillbaka till min dimension. Var inte för säker på det, du. Vi måste återskapa förtrollningen medan monstret är distraherat. De behöver min hjälp! Oj! Du ska inte smita! Ödesgudinna, kan du sända mig till Skeletor? Med nöje, He-Man. Bakom en av dessa dörrar finns makten i Grayskull. Öppna alla dörrar tills du hittar den. Jag varnar dig, Skeletor. Lämna slottet nu. He-Man, jag vet inte hur du klarade dig, men vänta. Vad är det för dörr som du vaktar? Stopp. Kom inte närmare. Där är det! Grayskulls makt finns där inne! Anfall honom! Nej! Bort härifrån! Ljuset, vad var det? En annan av ödesgudinnans tidskorridorer. Utom att denna ledde till... Olvomarie! Du ska få för detta, He-Man! Mitt tack till er alla, och speciellt till dig, Orko. Du ser, vi behövde dina speciella krafter också. Åh, ja, det var bara vad vilken blåblubba trollian som helst skulle ha gjort. Och nu tror jag att vi har en kunglig högtid att återvända till. Just det! Vi har nästan glömt bort festen! Men Adam har nog inte glömt. Han har säkert roligt just nu. Nåja, om han hade fått välja Tena, så skulle han säkert hellre valt att vara med dig.
på er, idag har vi haft ett tufft jobb. Och enda sättet att klara av det, det var att skaffa hjälp och arbeta tillsammans. Det finns alltid uppgifter eller problem som är för svåra för att klara ensam. Och när det händer får du aldrig vara rädd för att erkänna att du behöver hjälp. Likadant när någon ber om hjälp, ge dem en hand. Erik kanske inte lika stor som min, men den är ändå uppskattad. Om jag kan ge dig en hand så säg bara till.